Hej och välkomna ska ni vara till det goda initiativet i Frihetsnytt. Med mig i studion idag har jag en gäst, Carl Lundström. Varmt välkommen hit. Tack så mycket. Idag ska vi prata om ett gott initiativ som ni tog för ungefär ett år sedan och det kallas för Blågula Insamlingsstiftelsen eller BGIS. Kan du berätta lite om varför eller syftet med den här verksamheten? Vad är det ni vill åstadkomma? Ja, vi vill vara en, en mellanhand mellan människor som inte ha tid själva att göra någonting för Sverige och för friheten men som har pengar som de vill ska arbeta för att försvara människors frihet och rättigheter. Och det, det vill vi då lösa genom att ha en, en tydlig struktur. En stiftelse med en styrelse som ser till att de pengar vi får in går till bra projekt och att man vet att det, det sköts på så bra sätt som möjligt. Kan man säga det att det här är helt enkelt en stiftelse som ska ge pengar till projekt som syftar till att stärka våra mänskliga rättigheter och de frihetsfrågor som idag är kanske hotade, exempelvis mötesfrihet och yttrandefrihet? Ja, stärka det, det vill vi gärna göra men så som det utvecklas idag så är det snarare frågor om att skydda mänskliga rättigheter och friheter som vi har tagit för givna. Jag tänker mig att den styrelsen som ni har presenterat på er hemsida blågulastiftelsen.se Där har ni ju en väldigt, väldigt förtroendeingivande och många eminenta för styrelsemedlemmar. Så som exempelvis Lennart Mattikainen från Swebbtv. Magnus Stenlund som också kommer från Swebbtv. Vi har Erik Almqvist som är chefredaktör för Exakt24. Vi har Sanna Hill som är delägare både på Nya Tider och i Exakt24. Och Vi har också Eva Donnell från Brogla Korset och sen har vi andra eminenta styrelsemedlemmar som exempelvis Martin Sätterstedt som är en känd och framstående fastighetsutvecklare som sitter i 17 olika styrelser och totalt så, så, så driver han 17 stycken av de här driver han själv. Mm. Um, har jag missat någon i styrelsen här? Nej, vi är åtta personer och uh, vi vill ju ha uh, folk dels som är kända och dels som är ja, förtroendeingivande och framförallt skickliga. Vi vill ju att de ska vara engagerade och inte bara ställa upp med sitt namn. För att vi vill ju att resultatet, det vill säga besluten, ska vara de bästa möjliga. Det person, tror jag att vi har uppnått. En person som vi missade nu, det är ju faktiskt Arne Weinst. Mm. Känd serieentreprenör och en mycket duktig författare som har gett ut mm. en trilogi i um, kommande inbördeskriget, kan man säga. Mm. Men... Uh, varför är det så viktigt att ha så förtroendegivande personerna? Är det ju givarnas synvinkel ni tänker då? Eller? Det ser vi mer som att med en styrelse med olika personligheter så är det mindre risk att saker och ting slinker igenom med rena entusiasmen. Som inte är bra. Det, ja. det, det viktigaste för oss det är, faktiskt, det är naturligtvis att, vi, att pengar kommer fram till rätt mål. Men också att inte pengar går fel. Jag tänker, du har ju en roll fast du sitter inte i styrelsen. Men din roll är i en kommitté kan man säga. Är det ni då som förbereder besluten som sen kommer till styrelsen och de fattar beslut om? Har jag förstått saken rätt då? Ja, det största jobbet är väl egentligen att sålla ut alla dåliga förslag som, som kommer in. Eller dåliga, förslag som inte passar. Mm. Och, och förbereda, intervjua och se efter att det som styrelsen får är något som vi tror att styrelsen kommer att säga ja till. Jag tänker mig att ur givarens synvinkel, och det finns säkert givare som kommer att lyssna på programmet idag och dig. Hur kan de veta eller vara garanterade att Blågula Insamlingsstiftelsen verkligen använder de här pengarna på bästa sätt och att projekten, projekten blir lyckosamma? Vad finns det för garantier för det, förutom att man har en riktigt bra styrelse? Ja, det, det är nog inte så mycket mer som kan garantera. Vi, vi, vi är ju en, en, en rikt, väl konstituerad stiftelse som uh, har en rad stadgar och regler som finns på hemsidan och vi gör uppföljningar. Men uh, om man vill veta mer, kontakta oss. Kontakta vem som helst i styrelsen. Jag tänker mig... Om vi tittar på projekt som stiftelsen har uh, hjälpt hittills så är det ju lite för många att räkna upp nu, men jag tänkte ändå ta några för att eh, ni som lyssnar ska förstå att eh, den här stiftelsen redan har gjort mycket gott arbete. Och jag tänkte börja med någonting som är en form av skyddsstyrka och som är skapat för att skydda våra demokratiska rättigheter, exempelvis eh, vår mötesfrihet och vår yttrandefrihet. Och det heter? Freedom Defence Sweden. Mm. Och varför det. väljer ni att stötta en sån här organisation? Jo, vi, vi tycker att det är väldigt synd att den ska behövas. Men den bildades i samband med att Frihetsrörelsen bildades och den skyddade deras eh, sammankomster. Och, eh, den är alltså opolitisk och eh, som sagt borde egentligen det behöva finnas. Men eh, det, det behövs uppenbarligen och eh, det här är killar som gör det hela frivilligt och eh, vi behövde bara stötta med lite pengar till utrustning. Fantastiskt. Ett annat projekt som ni har stöttat med en hel del pengar är en känd dokumentärfilmer som heter Jonas Nilsson. Han gjorde en film inför förra Bok och Mediamässan där du har en viktig roll. Och som handlar om hur finanseliten styr världen och styr våra politiker via på olika sätt. Genom ekonomiska påtrycksmedel, lobbygrupper och liknande. Varför stöttar ni dem? Ja, det, vi, vi, stöttar, vi vill att folk ska veta vad som händer. Och, eh, det här är ju inte något, något kontroversiellt avslöjande, för det är inga hemliga saker. Men när man sätter dem i sitt sammanhang ser man hur oerhört betydelsefulla de här eh, människorna och bolagen är och eh, i vilken riktning de driver alltihopa. Det är kan... precis i motsatt riktning mot vi vill. Det är alltså mer kontroll, mindre demokrati. Ett annat projekt som ni också har stöttat, som kanske förvånar en del det är ju ett parti som kallas för Malmölistan med eh, Nils Littorin i spetsen, en känd läkare. Ja, vi stöttar ju honom egentligen trots att han är eller har ett politiskt parti. Det är, vi ser ju de, den här Malmölistan som en del av Frihetsrörelsen. Vi, eh... Vi tycker det är samma sak där, att det är synd att det ska behövas när politikerna vet vad folk vill ha och inte vill ha. Totalt struntar i vad demonstranter och vad allmänheten vill. Då så är Nils idé att man ska börja ta ifrån dem deras levbröd, nämligen deras mandat. Och sätta sig där istället, så kanske de lyssnar lite bättre. Och, eh, som sagt, eh, vi ser inte det här som politik. Vi struntar i om Nils är eller har varit kommunist. Utan det här handlar om att försvara rättigheter och, och finna vägar fram För till försvaret. Det här är ju försvaret. någonting som säkert många tycker är intressant. Att Blågla uh, Insamlingsstiftelsen faktiskt stöttar en person som är före detta vänster. Jag tror till och med han har varit kommunist. Uh, det är ingenting ni tar hänsyn till. Utan det ni sätter i fokus är helt enkelt frihetsfrågorna, mänskliga rättigheter och att vi följer grundlagarna helt enkelt. Ja, vi är inte mot eh, några, utan vi är för några. Vi är för allihop som vill ha frihet och vill ha eh, rättighet att fortsätta leva ett eh, liv i viss dignitet. faktiskt. Mm. Och eh, Det är därför som vi, vi stöttar Nils, för han, han stöttar samma sak som vi. Eh, en sak som jag tänker på, det är ju lite mål och visioner. Har ni några tydligt uppsatta mål eller har ni någon vision, någon dröm där framme? vad ni vill vara om tio år med Blågula insamlingsstiftelsen. Du har pratat lite om att globalisterna med George Soros i spetsen och andra grupper har hållit på att finansierat verksamheter som har bidragit till att våra friheter har tagits ifrån oss. Du menar på att det här ska vara ett alternativ till det här fast från andra hållet? Ja, alltså det, de, de här Soros och hans kamrater de finansierar ju politiska rörelser som är direkt samhällsfarliga och omstörtande. Och som är direkt inriktade på att eh, skapa ett eh, totalt kaotiskt slavsamhälle där, eh, där människans egna eh, röst inte har någon som helst verkan. Och eh, vi är ju en oerhört liten aktör i, i, i motsatta riktning. Vi, vi vill vara en större motvikt. Kan man säga så här, jag har ju hört mycket om Expo som är en totalitär, rasistisk och, och väldigt farlig organisation som består av människor som vill ta ifrån oss vår yttrandefrihet. Är det en sådana organisation du pratar om som George Soros då stöttar och som ni vill motverka på något sätt? Ja, alltså Expo är inte så farliga men nej, Soros stöttar ju sådana här saker som World Economic Forum och, och sådana här tillfälliga kaosrörelser som BLM och eh, en massa undergrävande saker som, vill, som resulterar i kaos, kriser, otrygghet och hela tiden minskade rättigheter och mer övervakning och mer kontroll, mindre demokrati. Och det... Det, det här är enorma pengar som satsas på alltså påverkanskampanjer som bara trycks in pengar i andra ändan. Och det här behöver en motvikt. Otroligt bra initiativ, Karl. Och eh, jag tänkte bara fråga dig en sista fråga. det är För de nu som vill komma i kontakt med Blågula Insamlingsstiftelser, hur gör de? Om de vill bidra med pengar eller om de har frågor innan de bidrar med pengar, hur gör de då? kontakta mig eller vem som helst i styrelsen. Och eh, listan på oss finns på blagulastiftelsen.se. Blagulastiftelsen.se. visst. Tack så jättemycket Karl för att du kom hit och tack till er lyssnare som lyssnar på det här programmet. Och glöm inte att komma med på Svenska Bok och Mediamässan nu den 20 augusti. Hjälp oss att granska finanseliten och hitta lösningarna på Sveriges problem genom att läsa våra artiklar på frihetsnytt.se eller donera en gåva via Swish på 123 -519 6373 Tack för ditt stöd.